Mayday, Silja Europa, Mariella. Ja, Mariella Europa. Jo, hörde du, vi har sjösatt några flottar vi nu här och vi har ser människor i vattnet här. Vi såg åtminstone 4 som låg och flöt runt ett ljus här precis just. Aha, okej. Helikoptrarna är här ungefär om 10 minuter först. Okej, men hur bedömer du? Risken är ju den nu när vi ligger så att säga här inne i... Här att vi kör över en massa människor. Att borde vi kanske gå på sidan om? Ja, eller åtminstone ligga stilla och gå med vinden. Ja, det gör vi ju nu. Vi ligger precis stilla här och driver. Och nu ser jag ett bälte för oss. Ja, jag vet inte. Det är väl svårt att säga vart man skulle köra i så fall. Så att nu tror jag att det är lika bra att du är där i händelsens mitt och driver iväg bara. Okej, och vi har förberett oss här till att ta emot människor vi nu här. Vi har hela konferensavdelningen förberedd. Ja, det är bra. Okej. Mayday, Meripelastuskeskus, Silja Europa. Mayday, Silja Europa. Joo, nyt Mariella on nähnyt ihmisiä siellä meressäkin jo. Selvä. Ei muuta kuin lauttoja alas ja... Joo, lauttoja on pantu alas ja me ollaan nyt sitten tässä, odotellaan, että kaikki laivat on valmiina ottamaan, jos tulee jotain ihmisiä merestä. Selvä, jatketaan. Näin teemme.